Hur kändes det krampen? Som kändes som kramp. Hur kändes det idag? Krampen som sticker lite. Det hugger. I första halvlek så såg det ut som du var mer vänsterytter än 4-3-3. Hur tycker du det funkar? Jag tyckte jag fick lite för lite boll egentligen. Men det kanske är bra för laget också att du får allt för mycket boll. Du är bäst när bollen är i luften, eller vad försöker du säga? Jag försöker göra mina spelare runt omkring mig bra genom att bredda och dra isär deras lag. Det låter bra, Nisse. Tack för att du tittade.